För att, som sagt, de utreder liksom inte. De gör inte det. De utreder inte de andras oskyldighet. Eller Krims oskyldighet liksom. Oh my god. Åh, studerande. Tjena. Men tjenare, då är det vi träffade förut. Ja, det stämmer, det stämmer. Jag har ett spörsmål nu. Jag muterade med någon högt uppsatt. Du vill prata med någon högt uppsatt? Ja. Det är ingenting du kan berätta för oss. Först, tänkte jag, så jag kan föra det gäller, så. Kan vi föra det vidare? Jag tänker tala med någon högt uppsatt här nu. Det har att göra med rutiner för offentlig försvarare. Ah, okej. Okay. Vad fan betyder det tränger? Ja, han vill. Adam. Ja. Han vill prata med någon högt uppsatt, säger han. Han vill inte berätta någonting för oss. Okej, okay, men det är ingen till det. Jag är försvarsadvokat. Vi är tränger sätta upp en riktlinjer med rutiner för det fall det här i klienter och häktade intagna personer kräver en försvarsadvokat. Okej, okay, så vi sätter upp några riktlinjer där? Ja, för helvete! Okej, jag skulle då rekommendera dig att du talar med Björka Parkvall, men jag ska se om vi kan ha någon annan på det. Ja. Jag skickar upp någon. Ja, det är gott, det är gott. Kom. För helvete. Jaha. Mm. Jag är nog på tåg här, konstapeln. Nej, ingenting. Nej, det ser ut som att ni aldrig har sett en annan människa från Danmark för. Jo, det har jag fattat ingenting. Vänta, jag kommer ihåg att, så inte du att ditt företag bildades i Norge när vi satt där i soffan tidigare? Nej, för helvete. Jag har varit verksam i många länder. Okej. Ja, jag jobbar med nordiska rättigheter. Okej, jag förstår. Ja, en bildning av en nordisk union. Hur länge har du varit i Sverige då? Ja, det är 2 år nu. Två år. Ja. Vem fan är Mange? Två. Det är ett ställe, det är många länder, sa han. Många länder. Ja, för helvete. Har du svårt med danskan? Då? Ja, det är riktigt god svenska, men det är en svensk med liten brytning. Jag måste säga att danska är mycket svårare än norska i alla fall. Man måste fokusera väldigt mycket när man lyssnar på danska. Ja, för helvete. Ja. Jag blir typ helt yr när jag försöker höra vad han säger. Ja. Det är inget personligt mot dig förstås, men jag för helvete. Det är svårt med danska. Ja, hej. Ja, mitt namn är advokat Mats Krøyer. Hej. Ja, jag får till att tala med någon som är högt uppsatt här i en regionens polis. Polis. Ja, jag är polisintendent där. Ja, jag vet inte vad ni har för grejer här i Sverige. Men i Danmark, en superintendent är någon som är sannsynligt högt uppsatt. Ja. Ja. Så, vad har du på hjärtat? Jag fortäller att tala med dig för uppsättning av rutin. Det här, vi tränger en rutin nu för att utarbeta hur vi må göra med det här. Intagna vi har nu när jag är i häkteceller. Du är här, vilka rutiner vi har. Har du något papper på att du är advokat? Nej, min advokatslegitimation. Ja. Ja, och vi har annonser i Fornuftbladet. Behöver du mig, Tove, eller ska jag utgå? Det kan gå om du vill. Vi är advokater, vi får inga papper. Vi har en advokat legitimation. Mm. Ja. Är det Magnus, tror
Det är på öden. Ja, jag ska bara kolla här. Ja. Du må lyste nu när UV-lämpe. En advocates legitimation. Ja, jag har varit med så många gånger. Det har varit personer som har utgett sig vara advokater fast som inte är. Ja, för helvete. Det är bra att advokaten är en skyddad titel i Sverige. Och även i danska samfund. Ja. Ja, men, ja, men det ser bra ut. Ja. Det är inget annat kan du säga det. Sådär. Ja. Så du ville prata rutiner hur vi handskas ner i cellerna? Nej, inga några rutiner med hur ni behandlar din intag. Vi vet att Sverige är ledande med goda förhållanden för det intagna. Visst, vi må diskutera här en dialog om det här vi hud rättssystemet kontakter den här advokat. Visst, du vill ha frågor du vill ha en advokat. Jag har det med om de intagna vill ha en advokat. Ja, för helvete! Ja, det får det sagt hela tiden nu. Ja, det är lite svårt när du pratar så fort liksom. Ja. Jag talar den tempo när vi sätter här i Sverige. Ja. Ja. Ja, visst vi står här och vi ska gå någon annanstans. Ja, vi kan gå in. Jag har tid bara några minuter. Ja, för helvete! Var du svär? Ja, det är en del av... Ja, svårdom är en del av språket. Då åkte han med de två andra. Ja, han drog utan. Han frågade vilka som han skulle åka med och så bestämde vi oss två. Ja. Ring Adam. Ja, jag gör det. Nu har han tagit, eller annars så får ni ringa till Per. Ni har alla telefonnummer på listan där i... när ni samplar in. Ja, för helvete. Var du svär? Ja, det är en del av språket. Det är en del av språket. Så är det Mats? Ja, Mats Krøyer. För frihetsadvokaterna. Krøyer. Ja. Det är riktigt gott uttal. Du är dansk slægt? Nej, det har jag inte. Ja, för helvete. Det är aldrig för sent. Du måste finna en dansk man. Nej, det... Ja. En riktig god dansk man. Det er aldrig noget for sent. Det er aldrig for sent. Nej, klart det er aldrig for sent, men nej. Hvad hedder du? Hvad sagde du? Hvad hedder du? Tove Frost heter jeg. Tove Frost? Ja. Det var en rigtig god navn. Tak. Men jeg får tage ind i hand. Træk ud handen. Ja. Ja. Ja, det er rigtig godt at træffe dig. Ja. Det samme, Mads. Ja. Du ville at vi skal bare informere, at om en advokat så findes det tilgængeligt. Ja, for helvede. Hvad sagde du ud i labben? Hvorfor skal vi oprebe den, vi rene har sagt? Men jeg tænker, var det noget specielt til, altså, hvilke... Jeg tænker, om det er en person, som kommer og vil... Alltså några speciella brott och sånt där du jobbar med som är intressanta andra eller? Ja, det är alla brott. Alla brotten. Men måske vi bara fokusera på det här tunga brotten. Hvis vi vill ta till rätta den alla människor rättigheter, vi har rättigheter och vi har skulder här. Det är både i samfundet i Danmark och Sverige vi har rättigheter och vi har skulder här. Och det skulder här och rättigheter vi har, det är ibland kolliderar. Det kolder dig ibland. Og hvis du vil, måske nu, vi har behøvet at se dig op en rutin. Ja. Rutin har for nu, der vil have en liste på alle det vanlige brotten, I trænger at have et advokat. Ja. De vanlige brotten, vi har. Ja, det grave brotten, Ja, jeg trænger bekymre mig med en simple mishandel og... snärrier torka som finns ju. Ja, men ja, de grövre. Ja. Det är 18:e kapitlet i den brottsbalken här. Du är bekant med den 18:e kapitel i brottsbalken? Ja, jag kan inte säga punkt och pricka vad det är, men såklart jag har läst. Ja. Nej, det är brottsbalken där. Det är 18:e kapitlet där vi ser det är råna och det är tillgreppensbrotten.
Det är alla de grova braden. Visst vi har problem. Så du är så här och säger grovt rån. Nej, ja, för helvete. För helvete. Alla de grova braden. Grov misshandel, mord. Ja, mord, absolut. Och tränga försök till mord. Jag har också en bra till mig. Mycket intressant för det. För han är advokat. Ja, för helvete. För helvete. Så vi kan säga från grovt rån och uppåt nästan. Ja, nej. Grov misshandel. Synligen grov misshandel. Mycket allvarligt bra. För du kan ju... Jag kan ju skjuta dig här nu. Jag kan skjuta dig på plats ju. Ja. Ja. Och visst hur du vet om det är försök till mord och det är misshandel. Grov misshandel. Ja, det är svårt att väga med. Ja. Ja, hur ska du avgöra utan en god advokat? Nej, så, ja, så är det. För helvete. Ja. Ja. Ja, vi måste bestämma någonting nu. Ja, vi måste bestämma någonting nu. Ja, jag kan ju absolut informera. Ja, det räcker inte att informera. Du må se till att det här kommer ut till alla människor här nu. Så här, vi har rättigheter och vi har skyldigheter. Och en av denna skyldigheter, det är... Vänta. Skyldigheter, vad är det för något? Skyldigheter. Ja, vi har rättigheter och vi har skyldigheter i en samfund. Skyldigheter och... Jag förstår inte vad det betyder. Skyldigheter. Skyldigheter. Ja. Skyld. I. Skuld. Hära. Skuldehära. Ja, för helvete. För helvete. Och då skuldehåret. Ja, skyldighära. Skyldiga? Ja. Skyldighära. Jaha. Ja, vi har rättighära. Rättighära. Ja. Rättighära. Och... Rödig hår. Nej. Rättighära. Och skyldighära. Rade. Rättighära! Åh, för helvete. Herregud. Ja. Nej, för helvete, är det min bil nu? Advokatet har skydd. Ja. Är det Milo som provskjuter? Ja, det är Milo. Ja, det blev jag också. Det är lugnt. Ja, skuld det här och rade här. Ja, skuld här och rade här. Men ni må informera er intagna det häktade att det här rade här. Är det grövre brott man må... Men visst det är... Att rätten till advokat... Ja, för helvete! Ja. Det är mänsklig rätt här. Ja, mänsklig rättighet. Ja. Alla människor har rätt till en prövning. Inför loven. Ja, rätt till en prövning. Ja. Och det är advokaten som ser till att vi är det balansen i det mänskliga samfund. Ja, för helvete. Ja. Ja. Grövre brotten. Ja, det är grövre brotten, ja. Ja. Ja, för helvete. Ja, hvis du må... Hvor må du i kontakt til mig her? En e-mail-adresse? Ja, din e-mail-adresse. Ja, det er Mats Krøger på... Mats Krøger med O. Med O? Ja, O. Jeg har ikke O af Ø, som ni har i Sverige. Ja, ni gør sådan der O med streck i. Ja, men det har vi ikke en e-mail. Nej, altså. Ja, for helvede. For helvede. Mads. Mads. Med D. Mads. Ja, med D. Ja, med D, ja. Ja, Krøger.
Kroja. Ja, du kallar här nu igen. Ja. Ja. Att frihets med dig advokaterna.dk. Mats.kroja att frihetsadvokaterna.dk. Ja, för helvete. Frihetsadvokaterna.dk. Frihets med dig. Frihed med dig. Ja, frihed. Ja, för helvete. Yes. Ja. Och så kan jag ta ditt telefonnummer också. Ja. Det är min telefon. Nu är 062. Yes. 960. 0. Ja. Vadå 0? 9. 50. Ja. 0. 960. 9 6 0. Ja. 8. 9 2 6. Alltså, det är så svårt. Ja. Det här kommer bli det jobbigaste. 0 6 2 9 6 0 8 2 9 6. Nej. 8 2. 8. Och 2. 8-2. Nej. 8 och 9. 9. Men du säger 8-2. Ja. Ibland blir det fel. 0-6-2. Ja. 9-6-0. Ja. 8-9-2-6. Ja. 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 För helvete. Ja. Mads. Ja. Jag... maila ut där till mina kollegor så de har informationen och så vidare. För helvete. Räkte gott. Ja. Så får du ditt ID-kort här så. Ja. Och visst du funderar något på det här men skaffa den riktigt dansk man. Dansk man. Ja. Den danske mannen, en stor man. Ja. Du kan alltid ringa mig. Nu må jeg gå. Ja. Ja, tak så mycket. Ja, mange tak, mange tak, mange tak. Ja, hej. Ja, er det dags? Ja, nu er det dags. Ja, ta han om det.